Åh nej, okej, Daniel, varsågod. Nej, fan. Peter, kom. Vad? Kom och spela med oss. Det är tredje personen. Nej, stackars jävla. Tredje och sista. Vad är det som händer? Var stark, Peter. Har du en vinare? Jag kan rekommendera en vinare. Sitter du där? Vadå? Vad är det som är så jobbigt? Har du whisky? Som Bloten sa, vill du höra en positiv grej? Jag har whisky. Bra och dåliga nyheter. Den bra nyheten är att du slipper läppla den där gubben och med. Har ni börjat om? Det är jävla mongo alltså. Vi var i princip klar. Vad fan, det är ju sjuka i huvudet. Vad är det för jävla tortyr? Vad är det för jävla tortyr alltså? Alltså, jag är ju level 22, men vad fan. Jag var level 60 men jag bytte, kom igen nu. Ja men alltså, vad kör ni? Kör ni Alliance? Jajamän! Okay. For the Alliance. For the Alliance! Vi behöver ja, fler paladiner, men i så fall blir det ingen jävla mellanmjölk warlock, då blir det fan warrior för hela slant. Ja, det är fan bra det. Noggelfogger, nej. Ja. Den är fan mer pogchamp än Ashbringer, tror jag. Det verkar som det. Ja, det är nu, drag här. Dra på uppvärmningen, nu är jag PV. Ja, det är fan PV är tillbaka, det är Resurgence. Det är fan som Che Guevara. Fan. Måste jag ha det här jävla långa mörka håret så. Så generic action hero. Ja, oh, vänta, vänta på tal om nästan ingenting. Danne? Ja. Peter, jag tänker dig att jag förestod grabbar, ska vi rulla eller de bara av? Hur gjorde du det? När alla var max level i mig. Så loggar man in, hör man det? Ja. Ja. Nej.